Läkartiden alla sår. Hjälper den att komma över all sorg. Lekparker saknar barnskratt. Så länge saknad och sorg inte avtar. För dem som inte längre kan träffa sina älskade barn känns varje årstid som höst. Jag skulle kanske skaffa nya kontakter för att kunna göra en ny film. Och kanske göra egen musik till filmen. Skulle det i överhuvudtaget göra någon nytta? Jag kunde i alla fall göra ett försök. Alla barn blir indragna i en sån här konflikt oavsett om du som förälder bombar dem med information om konflikten varje dag. De hör, de ser, de förstår. De är inga dumskallar. Och det här börjar tidigt. Redan som 3-åring upplevde jag att min dotter förstod vad som hände. Jag kan ta ett exempel. När jag hade henne i min famn och mamman kom nära mig, så tog barnet mammans huvud och förde det mot mitt. Det var liksom... Hon ville att vi skulle pussas. Jag glömmer det aldrig. Hon var 3 år då. Det är väl så stor sorg man kan känna när man förlorar sina barn. De bor nära men man kan aldrig träffa dem. Man kan inte klappa dem och man kan inte prata med dem och skriva till dem ens. Och utan anledning så är man förvägrad kontakt. Det gör dem jätteolyckliga och mig med. De får inte ens visa att de är olyckliga. Man försöker nå barnen på olika sätt med vykort och jag åker till dem en gång i månaden och försöker ropa på dem utanför deras lägenhet. Men de gömmer sig med mamma och de svarar inte. De tar inte emot julklappar och inte presenter och man kan inte någonsin klappa om dem. Jag vill bara säga att om ni ser det här, att pappa älskar er och finns här alltid för er. Det är så himla mycket som spelar in här. Men när man är i tingsrätten till exempel så känns det som att det här ska diskas av. Det är inte så viktigt. Alla som så att säga finns i min närhet, min familj, mina vänner, arbetskamrater och sådär, de ser ju det här direkt, va. Men på den andra sidan så är ju den här bilden, det blir så fel, det är så svårt att bemöta det. Den sorgligaste storyn i filmen hade Tor. En kedja av tragiska händelser har förstört hans liv. Ett umgänge också. Det har varit allt mindre tid med mig och mina barn. Jag fick inte ens prata fritt och de förnedrade mig. Personalen, de tyckte att jag ska bete mig som pappa och man och diska deras kaffekoppar.
De knuffade undan mig när jag skulle dra upp en byxblöja på mitt barn. Väldigt mycket förnedrande kommentarer. De tittade ilsket på mig efter mammans uttalande om mig. Så att de hade bestämt sig redan på förhand att hon var lämplig och jag var olämplig. Så då plingade på min dörr, eller de bankade min dörr tid på morgonen, 5:30 på morgonen ungefär. Och sen då slet de ut mig, så slog jag i mitt vänstra knä som började blöda. Sen fick jag gräs och blåmärken på båda underbenen. Jag fick även en lårkaka på höger lår, och sen fick jag en spricka på tanden här. Ja, jag har varit fruktansvärt illa av det, och mina barn har varit väldigt, väldigt illa av det här också. Jag har väldigt stora skador på mina barn. Tor gör vad han kan för att kunna förklara sig för människor och myndigheter. Tittar man på riksdagens protokoll under vissa år, då ser man också att det är kring 22 gånger fler uppmärksamma män som har våld mot kvinnor. Men tittar man på BRÅs undersökning från 2012, och då ser man att i nära relationer, i heterosexuella relationer, så är våld i nära relation likartat i båda könsriktningar. Både psykiska och det psykiska våld. Det skiljer sig 0,1 respektive 0,2 decimaler. Så det är likartat. Men det är inte så man ger stöd. Det är inte så man marknadsför. I Sverige där jobbar man bara mot mäns våld mot kvinnor. Man jobbar inte för att bekämpa våld i nära relationer. Och det är ju så att i Umeå, där finns det inte en mansjour. Den är permanent stängd. Så man har ensidig. Det är ett ideellt arbete. Vi är då en familjejour inriktade på män. Och vi får då inga bidrag, inga statliga bidrag eller regionala bidrag. Vilket är synd. Vi vet att kvinnojourer som är specialiserade får ju 100 miljoner, medan vi inte får något stöd överhuvudtaget. Så alla vi som arbetar med det här jobbar helt ideellt utan någon ekonomisk ersättning. Har varit bland annat pappor som har gått till en familjerätt, fått beskedet om att de inte blir vårdnadshavare på grund av att de är män och ogifta. I första delen av Stanna med mig kan ni se mer av tidigare intervjuer. Ska vi någon gång få ett jämställt föräldraskap där båda föräldrarna är lika viktiga för barnet, då måste vi från första början och ge båda föräldrarna ett lika värde. Och självklart Mia, som saknade sin pappa. Jag fick tag på Tor och frågade om det hänt något särskilt under de senaste 2 åren. Jag är kvar i samma situation, det är ingen förändring. Jag har ju haft kontakt liksom med alla tidningar, riksdagspolitiker. Jag har sökt mig till alla advokater i hela Umeå, men ingen har velat ställa upp. Och media och politiker, de har ignorerat mig. Fick du kontakt med barnen eller ditt ex? Nej, jag har ingen kontakt alls, och det har gått snart 10 år. Det är fruktansvärt smärtsamt att inte veta hur barnen mår eller om de lever. Eller ja, det är fruktansvärt. Och du vet inte om de mår bra eller inte, om de lever eller inte överhuvudtaget? Ingenting. Okej. Jag har aldrig lyckats få en jurist eller en advokat som kan företräda mig. Jag har ju liksom försökt på många olika sätt liksom få tillbaka mina barn. Jag har ju drabbats av hjärntrötthet, mental utmattning. Jag är väldigt mycket apatisk. Jag sover fast jag inte återhämtar mig. Hur ser din arbetssituation just nu? Arbetar du eller är du arbetslös eller får stöd? Och jag har förlorat all min ersättning från Försäkringskassan. Jag lever på garantibeloppet. Och det skedde redan i början då jag råkade överlappa
dagar mellan a-kassa och Försäkringskassan. För jag blev utbränd av allt som hände mig. För jag förlorade både hem och barn på 2 veckor. Det har varit mycket skador kring på mina barn. De har varit partiska. Det har varit liksom knäfraktur och spräckläpp och barn hamnar droppställning, inte kan äta längre, och att mitt barn är slitloppshår från huvudet och berättar att de är döda och fullt med blåmärken och på barnen, och att de luktar illa och sånt. Det här är inspelningar jag har från övervakat umgänge. Jag känner mig inte trygg liksom längre. Jag känner att det här är ingen rättsstat. Yttrandefriheten finns inte fullständigt, och det är ingen demokrati. Alltså man får lära sig den hårda vägen hur det faktiskt ser ut. Jag är väldigt uppgiven. Känns som man kämpar mot väderkvarnar. Jag var ju med om en misshandel så att säga. Ja, jag förstår. Nej. Så att jag känner mig fortfarande obehag än idag liksom. Hur det kan pågå. Alltså jag känner, jag kan få mig att börja stamma, och jag vaknar upp för minsta lilla ljud och sådana saker, och så. Jag liksom återupplever att det ska bli misshandlad på nytt och sånt där. Så att, Socialens utredningar kan och är dessvärre många gånger både missvisande och är haltande i sitt innehåll. Det vittnar väldigt många föräldrar om. När de läser vad de själva har sagt så känner de inte igen sina egna ord. Tyvärr är det så att den som gör en utredning, det görs många bra utredningar i Sverige, men det görs många dåliga och även undermåliga utredningar där utredarna helt enkelt brister i saklighet och objektivitet. Det är forskat på detta. Det finns saker som säger att en utredare fastnar för en slutsats väldigt tidigt. Alltså konklusionen färdig när den börjar. Någonstans tycker jag att man börjar hitta felet redan i utbildningen på juristutbildningen. Eftersom man i det här jobbet, det handlar om barn, det handlar om människor. Varför läser man då inte psykologi på svensk juristutbildning? Det borde vara ett obligatorium som jag ser det. Eftersom när man sedan hanterar sakfrågan, barn, föräldrar, då är det inte så väldigt mycket juridik. Det är inte så mycket juridik inom familjerätt, utan det är psykologi, socialpsykologi, och då måste man ju ha en viss baskunskap för att kunna sätta sig in och förstå fenomenet. För det finns ju psykologiska fenomen i familjerätten. Det var viktigt för mig att få tag på socialtjänsten och ställa några allmänna frågor. Trots att jag försökte nå dem direkt på plats, per telefon, det är fortfarande samtal före. Tack för att du väntar. Eller via mina personliga kontakter. Ett stort nej var det enda jag fick som svar. Jag frågade även Socialstyrelsen om de skulle kunna vara med i filmen, men tyvärr fick jag inget svar alls. Varje år har vi ungefär 7000 vårdnadstvister i Sverige. Närmare 60 000 barn berörs av vårdnadstvister och separation. Det finns närmare 490 000 barn och unga vars föräldrar är folkbokförda på olika adresser. Det är en väldigt hög siffra för ett land som bara har 10,5 miljoner invånare. - 46% av barn med separerade föräldrar bor lika mycket hos båda föräldrarna. Detta motsvarar 220 000 barn i Sverige. 29% bor bara hos mamman och 14% mest hos mamman. Totalt motsvarar detta 205 000 barn. De som bor bara hos pappan eller mest hos pappan är endast 4%. Totalt motsvarar detta 40 000 barn. Siffrorna tar ofta inte hänsyn till hur barnen mår när de bor hos ena föräldern eller hos någon annan. Studier visar att barn som har kontakt med båda föräldrarna mår bättre och båda psykosomatiska besvär
och bristande välbefinnande ökar dramatiskt när de inte träffar sina föräldrar. Det är inte enbart pappor som sörjer. Det finns även många mammor som är drabbade. Jättetrött, jag var helt slut och jag slår näven i bordet och jag säger till dem, min son ska vara trygg i skolan. Jag anmäler dessutom skolan. Och när jag slår näven i bordet så blir skolan rädd och undrar hur jag mår. Så de menar ju på att jag mådde inte bra, så de anmälde mig. En dag så ringer min son hem från skolan och du vet, han gråter. Och han gråter och jag hör inte vad han säger. Och till slut så tyckte jag att han säger att mina glasögon har gått sönder. Och jag säger till honom, skit i glasögonen, vi köper nya. Och då får min andra dotter tag i telefonen och bara skriker, de tar oss, de tar oss. Alltså så kom socialen till skolan, tog 2 barn utan förvarning, utan att säga någonting, ingenting. När jag öppnar min ytterdörr så står där 2 socialsekreterare utanför min dörr, en väktare och 3 poliser. För att då skulle de in i min lägenhet och ta de andra 2 barnen som varit hemma ifrån skolan och var sjuka. På sakliga eller icke-sakliga grunder tas barnen från en familj. Och tänk på att man har inget annat val än att bara stå där och titta medan barnet omhändertas. De 3 minsta har jag faktiskt inte sett på 5 år, vilket gör väldigt ont. För att även om jag hade varit skyldig till något så har jag avtjänat det, kan jag känna. Och mina barn mår ju inte bra av att inte ens ha kontakt med sin mamma. Och jag är mamma till 2 jättefina killar. Och tyvärr så har socialtjänsten tagit mina 2 barn den 20 mars 2020 enligt LVU. Med LVU menar man lagen med särskilda bestämmelser om vård av unga. Enligt lagen kan socialtjänsten besluta om vård om det finns brister i omsorgen i hemmet. Under 2022 fick 26 500 barn och unga heldygninsats. 33 000 individer fick minst en behovsprövad öppenvårdsinsats. Antal vårdnadsöverflyttningar har ökat med 55% jämfört med år 2020. $19 200 barn placerades i familjehem. 6 100 barn i HVB-hem. 2 100 barn i stödboende. Och 1 100 barn i särskilt ungdomshem. Siffrorna förklarar inte varför barnen är placerade och dessutom kan de även omfatta placering av ensamkommande barn till Sverige. Jag är pappa till 3 barn. 2 pojkar och en flicka. Flickan befinner sig i Gaza. Och det är inte jag som hade bestämt det, utan jag har försökt på alla möjliga sätt att förena mig med henne och hämta henne här till Sverige. Sen har jag 2 pojkar som föddes i Sverige. Och de är tagna utan stöd i lag. Socialtjänsten har tagit mina barn utan ett enda bevis eller prov. Det är bara en falsk oroanmälan som har kommit från skolan. Skolan som jag anmälde flera gånger till Skolinspektionen. Och som repressalier hade de skickat en falsk oroanmälan till socialtjänsten. Detta ledde till att i mars 2022 att socialtjänsten tar barnen permanent. Socialtjänsten och familjerätten gör många bra jobb. Men samtidigt när man ser att tusentals föräldrar och barn som sörjer,
så undrar man vad det är som egentligen pågår. Finns det felaktigheter i systemet? Finns det något annat? Man måste hitta en lösning till det. Gör man någonting för att kunna lösa missbruks, våld och andra typer av problem i familjen så att familjen återförenas? Tyvärr lyckades jag inte att komma i kontakt med någon expert. Det var viktigt för att jag skulle göra klart filmen och förstå problematiken bättre. Jag tror det här ämnet är väldigt känsligt. Både vårdnadstvister och LVU. Så ringde socialtjänsten och säger att nej men vi kommer inte hjälpa till med någonting. Utan vi har bestämt oss för att vi ska ta och placera barnen istället. Varför vill ni inte bifalla en insats istället? Varför vill ni inte ge oss den hjälp och stöd som vi har rätt till att få faktiskt? Nej, men det ska inte ske. Utan nu tar vi barnen istället. Jag hade ju ett nätverk. Alltså, du vet, många visste vem jag och barnen var. De visste att jag gjorde allt för mina barn. Liksom. Och alla de här ville ju också prata med socialen när de hade gjort detta. Men då säger socialen att de vill inte prata med dem. Alltså jag är inte vattenvärd. Jag tvekar på hela min existens. Jag är inte värd att gå på den här jorden. Sommaren 21, och så faktiskt via en annan förening som fanns då, fick jag hjälp. Jag gjorde en insamlingslista och jag satt och beställde ett demonstrationstillstånd där jag själv satt framför enskild årsleverantör. Jag hade en skylt som sa enskild årsleverantör, hjälp oss att återförenas som familj. Det var min skylt. Och jag fick hjälp via föreningen Barn. I oktober 2021 då kom några från Göteborg hit. Och den första demonstrationen med en annan förening skedde på Sergels torg. Den växte. Så att det blev en stor demonstration i februari 2022. Då samlades flera 100 pers. Och det var bara någon vecka efter det så var det en annan demonstration i Göteborg. Och jag kände då, för då hade den här påståenden om desinformation och muslimska barn kommit fram. Vilket jag visste inte stämde. För det har aldrig varit muslimska barn bara, utan det är ju oavsett barn. Det måste ta slut. De måste lyssna på oss. Vi är folket. Sluta lyssna på oss. Vi har begärt i 1 års tid att ni ska granska och ni ska utreda oss på nytt. Att ni ska ge oss stöd och hjälp. Att ni ska följa lagen. Jag åkte precis när jag fick veta att mina barn finns inte hemma. Och då tog jag mig, bara mina kläder och reste till Stockholm. Där hörde jag att det finns ju en grupp föräldrar som har blivit utsatta precis som jag. Och som strejkar. Och jag joinade dem. Då kom polisen på slutet och misshandlade föräldrarna som finns där. Och jag var en av dem som de bröt mina revben. Och de tog mig handklaffade och i bilen och bara slängde mig någonstans i en skog i Stockholm. Där jag visste inte var jag befinner mig någonstans tills jag hittade igen. Sofia och Suleiman startade Family United för att kunna hjälpa familjer och barn. Vi tänkte, men det här går inte, det är inte på det här sättet. Så vi bestämde oss för att skapa Family United med Sofia. För att kunna ha kontakt med riksdagsledamöter, för att kunna ha kontakt med regering och de beslutande politiker så tar de inte enskilda ärenden. Så att det finns inget annat val än att ha en förening för att överhuvudtaget få eller skapa kontakter. Vi skapade föreningen i maj. Så har ju vi kämpat för att påverka politikerna att agera. Vi har varit på Järvaveckan, vi har anordnat mer än 20 demonstrationer, varit i Almedalsveckan 2 gånger. Vi har träffat alla partier. Vi kommer ju inte sluta att
få våra politiker att ta ansvar, för de vet om att det är de här bristerna. De är helt medvetna om det. Vi har rätt till demonstrationer, vi har rätt till yttrandefrihet, vi vet att vi har rätt att skydda våra barn. Det är väldigt känsligt och alla är jätterädda. Men sanningen måste komma fram, för det kan inte fortsätta så här. För att de som lider mest i allt detta, det är alla våra barn som blir utsatta. Mikael Yüksel är en av de mest engagerade politiker gällande frågor kring socialtjänsten. Jag träffade Mikael och ställde ett par frågor. Vi tycker att socialtjänsten är viktigt och LVU ska finnas, men vi tycker att det finns felaktigheter i systemet och ett missbruk av systemet. Därför vill vi till exempel upprätta oberoende granskningar av vissa LVU-fall där det finns önskemål från föräldrarna till exempel. Tycker du att regeringen ska återinföra tjänstemannaansvaret? Ja, vi tycker att tjänstemannaansvaret ska återinföras. Riksdagen har beslutat om det och det ligger på regeringens bord nu. Du har varit med i många demonstrationer och manifestationer och ställt upp för svenska på torg. Vad är utgångspunkten för att du och partiet ställer upp denna fråga? Varför tror du att det finns så många missnöjda föräldrar gällande LVU och vårdnadstvister? Det finns många föräldrar som anser sig vara väldigt orättvist behandlade. Och vi blev kontaktade av dem, också av föreningar som driver den här frågan. Och vi tyckte att vårt ansvar som politiker, som ett politiskt parti, är att lyssna på dem. Övergrepp, misshandel, otrygghet och ren förvaring. SVT har granskat missförhållandena på 200 HVB-hem i Sverige. Vi har omhändertagit barn från en mamma som är funktionsnedsatt och sedan lämnat tillbaka. Vi har omhändertagit barn på grund av övervikt och det finns tyvärr felaktigheter i systemet och ett missbruk av det. Varför tycker du att inga andra partier tagit denna fråga på allvar? Politikerna av någon anledning vill inte ta hänsyn, lyssna på de här föräldrarna som anser sig vara orättvist behandlade. Jag tycker att det är fel. Finns det önskemål, finns det synpunkter, åsikter, finns det människor som tycker att de blir orättvist behandlade eller finns det människor som påstår att det finns felaktigheter i systemet, så behöver politikerna och politiska partier lyssna på dem och vidta åtgärder. Vad tycker du att det ska göras för att kunna lösa problematiken gällande socialtjänsten och LVU-frågor och ta fram konstruktiva lösningar? Jag tycker att regeringen och andra riksdagspartier behöver ta sitt ansvar. Finns det problem i ett system så måste vi utreda det. Man kan tillsätta en utredning till exempel. Man kan upprätta oberoende granskningar. Och man kan se över regelverket. Vi menar inte att LVU ska avskaffas. Det är viktigt. Men vi menar att vi behöver se över när någonting inte fungerar. Kloka föräldrar som kan träffas och prata om barnens bästa. Men det är ju det vanliga att den ena föräldern vägrar att gå dit och det är fullt lagligt att göra så. Så det finns ingen konsekvens. Och familjerätten har ju inte kunnat
hjälpa barnen eller mig på något sätt eftersom de har den felaktiga utgångspunkten. Föräldraalienation är bland det skadligaste man kan göra mot sina närmaste. Och att plåga sina närmaste på det sättet som de här föräldrarna gör, det skapar livslånga men för barnen när det gäller självförtroende, tillit och lycka. Den här påverkan som är enormt kraftig på barn som utsätts för ett umgängessabotage och allting som är i vardagen som genomsyrar det här som påverkar barnet. Barnet märker att det kommer en tingsrättsdom. Jag får inte träffa pappa mer än så här lite. Jag kanske ska träffa pappa i en familjecentral. Och det här måste ju socialtjänsten vilja. De måste kunna, de måste ha kompetensen att ställa rätt frågor. För det finns ganska enkla metoder att ta reda på och i vart fall få en stark indikation om. Jag har inte träffat mina barn nu på snart 7 år. Senast jag hade korta kontakter, det är liksom några minuter som jag fick på en parkeringsplats eller några möten för flera år sedan. Liksom. Det har varit en hel del inställda umgängen. Och i samband med att filmen gjordes senast så var det även en process pågående där umgänget inskränktes då från varannan helg, sommarlov och lite sånt här till en gång i månaden. Eller en helg i månaden. Jag försöker nå dem på olika sätt. Men jag tror att det är nästan omöjligt. De blockerar all sorts kontakt. Man kan inte ens swisha pengar. Det är oklart när våren kommer tillbaka. Men det finns hopp kvar.